dags igen. Det är första dagen på sommarens långa inspelning. Och bakom mig kan ni nu se skyddshuset som är där vi inleder. Teamet är på väg upp med utrustning. Då Rasmus, tredje halvan av filmen. Mm. Ja, men det är jättespännande att få börja med, som sagt, tredje akten av filmen. Så nu kommer det bli jävligt kul. Och nu är första dagen vi filmar på 3 månader. Så det är kul. Mm. Okay. Och sen så går du ut dit. Okej. Okay. Och kameran följer efter. Yes. Som, ja. Precis, vi kommer att köra. Och lite från det. Ja. Men vem... Så det är det vi ska göra idag. Mm. Okay. Mm. Då ska vi se hur pass långt... Och det här med, just det, man sitter i soffan, det är nästa gång. Det är nästa gång, precis. För då har det gått en dag och på då är, känner hon sig fast och mera bekväm liksom, mm, med här, med dig och allting. Ja. Och det är då som nästa person dyker upp. Mm, okej, okay. Ja. Yes. Mm. Ja, när vi börjar redo att köra. Ja, då börjar vi där nere. Som vi ser, det är klarblå sol, jättefint väder. Men vi ska ju filma på natten. Så får man göra då, när ljuset ska komma från ett annat håll. När sätter ni upp kameran sen då? Med övervakningskameran. Så, här har ni kameran som är, ja, det går fan inte att se, men det är högt upp som sätan. Så nu tänker jag faktiskt ta mig härifrån. Alexandra, hur känns det då efter ett x antal månaders uppehåll? Bra! Väldigt bra. Ljud 000, bild 4030, scen 89A, tagning 1. Och action! Kommer du?